Det är därför man använder kopp. Shine Spike. Det är därför man använder Jigglypuff som är jättebra mot folk. Så är det, nej, nej, thanks. Nej, alltså han blir jättedisturbad i flera matcher. Disturbad. Visst är det när jag träffade Tommys uppåt B? Ja, just det. Det var för faktiskt farligt än. Åh nej, det har blivit för snabbt. Nej men alltså... Tack. Men... Ah, man vill... Man vill kunna komma. Jag glömde DIA bara för att jag var så nervös. Låt mig komma upp. Låt mig komma upp. Nej. Nej. Vad gör jag? Åh nej. Oj. Nej. Fel dig. Aj. Joho! Vad snyggt. Oh! Den mål vi har med.